Florian, vet du vad vi ska göra? Kan du göra så här? Boom, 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 boom. Yeah. Walla hon mig. Walla hon mig. Den kommer med han gillar att bolla. Han kommer sjukt nära. Alltså kan du sluta filma mig? Alltså lägg av, du har följt efter mig i flera kvarter nu.